första tatueringsminne var när jag var typ 15-16 år. Det kommer från Red Hot Chili Peppers album. Det var då jag riktigt såg magin i tatueringen. Stora ryggtavlor och halsliv. Och det var då jag kände att ah, det är det jag vill ha. Jag vill ha en tatuering. Jag träffade en shaman under en ceremoni. Därifrån förändrades allting. Både sättet jag levde, jag tänkte och hur jag uttryckte mig i tatueringen. Och min kreativa del. Mötet med shamanen i den ceremonin var en väldigt bänd punkt i mitt liv. Jag är tatuerare, ja, en kreativ människa, både i den fysiska och den spirituella världen. Min framtid, ja, jag ser mig fortfarande att jag tatuerar och håller på med något kreativt. Men jag vill också göra någonting annat faktiskt. Det har jag inte riktigt bestämt mig ännu, liksom, vad jag vill göra. Jag tycker fortfarande om att laga mat, kanske att jag öppnar ett litet café eller en food truck eller något väldigt litet. Något litet bara.